Ändra på insidan, Marcus. Bra. Ändra på... Ja, bra. Bra. Bort satt dina fötter. Bra, mycket bra, Marcus. Passera den nu, passera. Bra, bejsa upp. Tryck ner den söver, bejsa upp. Händerna på höften. Sebastian Olsson mot Marcus Martinsen. Matta 2. Mycket bra, Sebastian Olsson, Marcus Martinsen. händerna på insidan. Matta 2. Catcha en handhuk om du kommer nära. Gå på. Nu kommer nästa, catcha en spänn. Gå framåt, var inte rädd för att gå för nära. Ja, där, bejsa. Passera åt höger. Tryck ner han nu. Bejsa upp med ryggen, upp med nacken. Slita upp. Slita upp, rak i ryggen. Tryck han över ansiktet. Sätt armbågen över ansiktet. Tryck ner den. Bra. Tryck på höften. Så, ja. Få kontroll på benen där. Låt han passera in i halvgård. In i gard. Full gard. Då har du tajt till gå till. Vi som står upp framför läktarplatsen försöker sitta ner så de som sitter på läktaren kan se. Vi sitter ner framför läktarplatsen. Bakom sekretariatet här ska vi inte ha någon folk bakom sekretariatet. Måste jobba där och låta oss försvara sig. Ska du jobba med? Fortsätt runt. Bakom sekretariatet ska vi Rulla, gör en grej på han. Sitt ner andra hållet. så läktarfolket kan se. Ja, låt han ligga lite där. Gillar han inte. Matte 1 avancerar här. Minus 77. Första match. Facundo mot Sebastian. Så, ja, bra Marcus. Bra. Jobba. Fota han bakåt nu så du kommer in i gard. Andas, kom ihåg att andas. Stefan Åsund, André, Oskar, Johan Karlsson. Matte 1. Måste vi explodera, rulla. Andra hållet. Jag känner av. Marcus, catcha längre ner på hans arm med din högra. Akta här. Det är ingenting, försvara den, bort med han. Tryck på hans höft. Lägg den på sidan, tryck på ett knä och räka. Ett knä och räka. Bägge händerna på ett knä, räka. Räka Marcus, fota på hans knä, akta armen där, rulla med han. Bra. Rulla med han, upp på knä, upp på knä Marcus. Bra, in i gard. Lyft. Bra, upp, akta benet, upp.